here's one for the diamonds in the dark. California day. All the people in the park. Festive for the amblers in the gloom. It's the darkest gloom. And all the feathers faint. Det är så bara att åka ner till Melbourne och sen åka ut hela vägen. Jo, ingen har. Byron Bay. Melbourne är asvärt. Byron kommer ni älska. Ni kommer åka till typ Nord. Vi dansade ut en jävlar. Men Simon, nämen. Kommer säng. En sängjävul. Håll om här sen. Det är äckligt och det var äckligt. Nej, hjälp mig. Jag är på väg till jobbet. Jag är så jävla lycklig nu också. Det är helt sjukt. Jag tror det är nya lägenheten. She tastes like sunlight. And she's always gonna be there in the back of your mind. Vänta nu, kan jag fokusera på ett annat sätt eller? Oj, oj, oj. Vänta, det var så mig. Ser ni den här utsikten? Det där är ett panorama för. Sluta kolla havet! Nu ska jag Irma ta ett dopp. Sen ikväll ska jag ut med nya tjejerna. Go and watch the pretty girls in town. When you're feeling kind of down. Ja, men jag måste lämna kameran. Just det. Är du aldrig glas då? Nej, jättegärna. Är du okej? En gång till då. Okej, you like this. Är du inne i den här kameran? Var det gott vin? Har du lite bilder? Nej, jag har inte tagit några bilder. Det var stökigt som fan. Jag hjälpte han bara att försöka få i ordning lite. Okej. Malkas representing! Yeah!
naughty, get naked. Hej mobilerna där. Kolla vad fint det är, va? En croissant och så väntar vi på bruschetta. Och en mordmacka. Thank you! Början är här hardcore, jag bara, vad är det här? Okej, okay, som starting off with fun. Oj, vad gott vin. Boom. Är det god? Zabno. Zabno.